Hej Hejbuggen, ett sista seriöst inlägg nu. Eller seriöst. Jag måste bara visa en låt. Vi ska in och leta det går efter om du lämnar mig nu med Lars Winnerbäck. Och fick upp ett riktigt hård jävla text. Så jag varnar er som är lite känsliga nu, okej? Detta är inget bra inlägg. Men just vi måste få höra den, för vi måste se hennes reaktion. Och ni kommer också få höra den. Just vi ska få se texten, jag tror inte ni kan höra den. Men jag höll på att dö, för det var ju inte alls vad jag hade förväntat mig att detta skulle komma, okej? Det låter ju bra nu, eller? Kan du få höra när ni är så mycket små nu, okej? Det var min, det var min. Jag skulle vakna mitt i natten och gå upp och ta en lång promenad. Jag skulle vandra runt i natten och titta på ett främmande barn. Jag skulle ligga på sängen och vänta på dig. Jag har en liten Då har vi sagt anledningen och allt till varför vi gör så.
jag. Det var allt för oss. Och ta nu inte detta så jävla seriöst, den video jag i. Nej, det var liksom en skämt. Hon skulle bara visa mig, liksom jag är vuxen. Jag är 18 år gammal, 19 är jag faktiskt. Och jag blev ju helt störd. Nu idag kan jag inte låta en skratt åt det, fast det är en hemsk text. Ja. Ja. Så vi får så bra. Hejdå.